Hej loppa, nu är det dags för ännu en fråga Strula med mig Alva som spelar Nicole i Strula. Och jag tänker att vi kör igång bara, helt enkelt. Första frågan är, när kommer nya säsongen ut? Och den kommer ut den 15 februari. Så då får ni kolla, det är ganska kort kvar. Antingen så är det den i sovrummet när jag ger den här mördarblicken. Eller så är det den utanför toaletten. När vi, när jag säger, jag har kommit med på vad som helst med killar liksom. Ja, det. Så här. Ja, ganska ikoniska båda två faktiskt. Gud, det var en scen i säsong 5 faktiskt. Jag skulle säga att jag är kompis med alla, men att jag är bäst kompis med Ella. Maja. Precis som scenen att spela in var ju 100% en scen i säsong 5. Jag kan säga vilka det var med mellan. Det var mellan Nicole och... Ja, jag har svart bälte i taekwondo faktiskt. Det är ganska många som skriver till mig och bara så här, du har varit min tränare. Det är ganska kul. Men nu är jag inte tränare längre, utan jag tränar det ibland liksom. Så det brukar jag säga när det är så här, åh, berätta någonting som du inte vet, som jag liksom inte vet om dig. Då brukar jag säga det. För att vad kan man annars säga? Typ så här, jag har sex fingrar typ. Ja. Har du sex fingrar? Nej, det har jag inte. Alltså det är ju sushi faktiskt. Ska vi äta sushi sen? Nej, ska vi. Men jag vill inte vara det för att, alltså, men sen tycker jag om thai-mat också. Jag är faktiskt fjärdedels från Thailand. Så thai-mat är ju liksom stor favorit. Typ så här pad thai är väl min favorit. Jag är lite hungrig nu. Jag är stabila 160 cm lång. Kväll! Femman är bäst. Det är surt godis. Ja, bara det liksom. Inte choklad överhuvudtaget typ. Glass. Alltså alla dagar i veckan. Tack så jättemycket älsklingar för att ni har kollat på den här videon. Skriv gärna vem ni vill ska svara på frågor nästa gång. Puss, puss, love you. Det är dags att stänga av nu. Hej då. Hej då.